Hallihallå allihopa! Tja! Nu är det dags för en ny vlogg här och det här kommer bli en 3 dagars vlogg, Anna. Jag bara, varför det? Men just det är ju fredag idag. Vi ska tävla i helgen både jag och Emma. Imorgon så är det Emma och Pebbans tur, de ska hoppa 1 meter i Falköping. Mm. Och på söndag så ska jag och Fokus rida en lätt B1 i Essunga. Precis, så nu går vi mot årets sluttamp här på tävlingarna. Mm. Och ni ska ju såklart få hänga med på de tävlingsvloggarna. För sen kommer det ju dröja ett litet tag. Och idag är det som sagt fredag och vi tänkte ta och putsa och greja med alla våra grejer. För du kommer inte rida någonting imorgon, va? Nej, jag tänker det. Han får vila dagen innan tävling eftersom vi är med Pebban. Och alltså Fokus är sån, det är ganska skönt. För att jag kan både rida dagen innan. Eller så kan jag låta honom vila dagen innan och det är liksom ingen skillnad. Nej, och jag vet inte om det är med Pebban heller, to be honest, för jag har ju gjort allt möjligt. Någon gång har hon vilat, innan förra tävlingen så konditionstränade jag dagen innan. Jag har ridit lättare utrit, jag har ridit dressyr, alltså med henne så är det lite mer, jag vet inte riktigt vad jag har dagen efter. Men det är ju det som är så bra när man skaffar en ny häst, att man liksom, ja men allt från tävlingsplanering till hur lång framridning och framhoppning om man nu ska hoppa fram till hur ska jag lägga upp veckan innan. Precis. För det kan vara så himla olika. Oh ja, men ska vi ta och sätta igång då? Yes. Vad börjar man med? Ja, det är mycket att göra, speciellt när man ska iväg med 2 hästar. Och min höft, ja, ni vet ju om att den krånglade som susan i den förra videon. Och den är bättre nu, så jag känner mig ändå lite mer hoppfull inför morgondagens tävling. Så, men samtidigt så är det så här, jag tar det lite för vad det kommer. Men jag har ju inte bytt klass i alla fall, utan jag ska ju hoppa 1 meter, är planen. Så, ja, för du sa det, 90 cm känns så mesigt nu. Men det känns lite väl lågt, och speciellt i Falköping också, där jag vet att det alltid brukar vara snälla banor. Det är sällan några maxade hinder eller svåra banor på något vis, så då känns det ju ännu mer onödigt att hoppa 90 cm. Ja, jag förstår. Då försöker jag mig hellre på 1 meter, och så... Får jag se hur mycket jag satsar i en omhoppning och sådär. Ja. Så det, ja men jag känner ändå att jag har en plan. Det här kommer bli årets sista hopptävling för mig. Sen har jag bara KM i dressyr kvar. Så, och sen ser jag faktiskt fram emot att ha tävlingsledigt under vintern, Anna. Håller du med? Ja, jag håller med. Nu har inte jag tävlat så jättemycket. Känns det som inte liksom i höst i alla fall. Jag har ju tävlat hur mycket som helst. Du har tävlat jättemycket, men alltså jag tycker det är så kul med tävlingar. Mm. Och dessutom så är det en delvis vårt jobb eftersom vi vloggar och så på tävlingar. Och delar med oss av tips och tricks och allt vad det nu är. Men det ska bli väldigt skönt med lite paus, helt klart. Mm. Och det här blir förmodligen min och Fokus sista start också. Det finns ju tävlingar i Borås också första helgen i december. Men jag vet att de klasserna som jag vill rida är fulla just nu. Och jag vet inte om jag kommer känna mig så sugen. Det kanske är bättre att lägga lite krut på vinterträning. Mm. När den här tävlingen är över. Nu håller jag på att säga fel. Så vi får se lite. Men troligtvis sista starten blir det nu. Mm, jag ser också fram emot vinterträning, får jag säga. Ja, men jag tror inte vi har sett fram emot vinterträning så mycket som vi gör just nej, nu. Nej, men det är nog för att alltså, jag har tävlat så himla mycket. Och då blir det att man måste lägga så mycket tid och fokus på det. Och du hinner kanske inte med att träna på exakt allting. För jag menar, vi rider ju så varierat också. Så vi vill ju verkligen få till våra 3 utdrifter i veckan. Mm. Och då är det svårt att hinna träna på kanske allt som du känner att du vill hinna träna på. Så jag tror att den här vintern, om både jag och Pebban kan hålla oss friska, så tror jag att vi båda kan utvecklas mycket under vintern. Och i synnerhet i dressyren då för hennes del. För där har hon ju redan utvecklats väldigt mycket under hösten. Ja, och jag ser också fram emot att vi kan byta lite hästar. För nu har ju jag liksom låtit dig rida. Låter så himla så här. Alltså det är jag som bestämmer. Men du har ju ridit Pebban väldigt mycket nu. Mm. Den senaste tiden, just för att ni har tävlat mycket. Och jag tycker att det är mer utvecklande för både ekipaget och oss. Alltså varandra så. Om vi får ha en häst lite mer regelbundet och så. Men jag ser fram emot att du kanske kan rida Fokus lite mer. Och jag Pebban lite mer i vinter också. Absolut. Emma sitter där och grejar med en reel som vi ska lägga upp idag i tanken. Vi har ju spelat in en fredagsdans till vår Instagram. Men det är ju helt omöjligt att liksom pricka in musiken i vår dans. Ja, vi kanske får göra om det, vi får se. Ja, hoppas inte. Hoppas inte, nej. Och jag har putsat klart tränset. Ska ta och lägga ner schabraket i den här påsen. För jag tänker att eftersom vi ska iväg med Pebban så vill jag göra det snabbt och lätt för mig imorgon. Så jag ska ha det här fina schabraket. Mineral Spy Nordic. Ser ni hur mycket det glittrar?
Så jag ska vika ut och in så att eventuell smuts hamnar på insidan. Sorry, fokus. Och sen så ska jag lägga typ sadeljord och träns och sånt där, så att vi bara kan tjoffa in påsen i transporten när allt är inpackat från Pebbans tävling. Emma har lagt upp på reel. Jag lyckades. Det var snyggt jobbat faktiskt. Ja, jag känner mig riktigt nöjd får jag säga. Anna, hon är koreografen och jag är the real queen. Jajamän. Och jag måste för övrigt säga det, om ni inte redan följer oss på Instagram så heter vi systrarna Elfstrand där. Vi har givetvis privata konto också. Mm. Jag heter Anna Elfstrand och Emma heter Emma Elfstrand. Och sen så har vi en podd som heter systrarna Elfstrands hästpodd. Mm. Och vi är ju faktiskt nominerade i ett gäng kategorier till guldpodden, Emma. Det är vi, och jag tänker att jag länkar till röstningen i beskrivningen här nedan. Vi är nominerade i 4 kategorier och jag kommer inte ihåg dem på rak arm, för minnet är ju inte som det en gång har varit så att säga. Men det är väldigt roligt och väldigt gulligt av er att ni har nominerat oss i de här kategorierna. Ja, ni är helt fantastiska. Ja. Utan er så hade vi inte varit nominerade. Nej, exakt. Så ni får jättegärna rösta på oss i de här kategorierna ifall ni gillar vår podd. Verkligen. Och jag står här och bara putsar till mina nya stubblar lite granna. Mm. Alltså ursäkta. Men hur snygga får de vara? Ja. Det är lackstubblar från Chester Boots heter märket. Och med snörning. Alltså jag är så nöjd. De ska få invigas på tävlingsbanan. Nu har jag bara ridit med dem lite hemma. Åh, jag är så nöjd. Mina bebisar. Ja, men då var vi färdiga för den här dagen i alla fall. Mm. Så nu så ska vi ta lite fredagsmys tänkte jag säga. Mm. Och ta det lite lugnt. Så ses vi igen snart hörni. Det gör vi. Då var det lördag. Bälsan är inne, ta som hand, är lika söt som vanligt. Och vilka mer inne? Jo, lilla söta Bebblan som ska tävla idag. Och Tage som får stå in och mysa en liten stund. Det har regnat lite grann, inte jättemycket. Men jag tog in dig så att du skulle torka. Och så tänkte jag att då tar vi in boxälskande Tage också. Och Bella så jag kan greja lite med henne. Är du redo för tävling? Är du det? Jag känner mig ändå rätt så redo för tävling får jag säga. Höften mår ganska så bra. Så jag hoppas att det ska gå vägen idag. Jag håller på att borsta Bella nu. Men jag måste bara visa. Lille Tagan. Han har gått och lagt sig. Alltså han är verkligen den sötaste som finns. Han tycker det är så skönt att vara inne. Ja. Så där då var Bellsan klar. Och det är dags att börja göra i ordning dig inför dagen. För min lilla tjej, årets sista hopptävling. Det ska bli väldigt, väldigt roligt. Och ja, du verkar lugn idag. Skönt med matte. Duktig tjej. Kanske skönt att vara inne lite med sina kompisar också. Så där, då är det dags att börja tvätta Pebbans ben. Och idag tänkte jag testa Fair Horse Care shampoo. Som vi inte har använt någon gång förut, så det ska bli väldigt spännande. Och den här videon den är i samarbete med just Fair Horse Care. Hon är nog lika taggad som oss på att testa det här tampet, verkar det som. Och det skulle bli så kul att testa. Och vi älskar ju verkligen Fair Horse Cares produkter. Tycker de är så väl genomtänkta, fina förpackningar. Tillverkningen sker i Skåne. Mm. Och Fair Horse Care har ju dessutom kontroll på varje steg eftersom att tillverkningen sker just inom landet. Och Fair Horse Cares shampoo, det är inget silverschampo utan ett vanligt schampo. Men jag tänker att Pebbans ben, de ska nog bli rena ändå. Och det som är så bra med Fair Horse Cares produkter, det är att de också motverkar svamp. Och då är det perfekt att tvätta benen med deras shampoo. För vad är det som kommer på hästarnas ben som är svamp den här tiden på året, Anna? Mugg! Mm, exakt, så benen blir inte bara rena utan det motverkar också mugg. Så bra. Så jag tänkte ta och testa shampoot. Och sen så tänkte jag testa Shine and Care Oil och ta på det när jag har tvättat. För ja, men dels så ger det glans och tar hand om huden, men det motverkar också att ja, men huden eller pälsen blir smutsig igen. Så det ska bli väldigt spännande att testa de här produkterna på dig, Pebban. Ja. Då har Emma börjat schamponera. Har du något first impression? Alltså det luktar gudomligt. Är det så? Det luktar typ lite mintaktigt. Så himla fräscht och gott. Du, jag känner det ända hit. Du gör hit. Det? Alltså, ja. Det luktar så jäkla gött. Jag får lite spa-feeling nästan. Väldigt lätt att använda också. Mm. Luddrar bra, lätt att sprida ut. Jag ser redan nu att hennes ben är renare än vad det var innan. Det är ju perfekt.
Och Black Week närmar sig ju med stormsteg. Och då kommer Fair Horse Care att ha ett erbjudande där du får 3 produkter men betalar för 2. Och med koden BLACKWEEK23 så gäller det här erbjudandet på deras hemsida. Mm. Och det kommer att gälla mellan den 20 till 27 november. Ja, det borde ni verkligen spana in. Nu ska jag fortsätta med resten av hennes ben. Emma tvättar för fullt och jag ser här att det är lite smutsigt där längst ner på hoven, men det ska alltid rådas bot på, så att säga. Och Fair Horse Care, det finns ju såklart att köpa på deras egen hemsida, men det finns också ett gäng återförsäljare. Och bland annat så är det Vetapoteket, Apotea, Apohem och Horse Online. Och det här med att det säljs på nätapotek är ju så himla bra och smidigt, för jag menar, vi människor, vi behöver ibland mediciner, man kanske har något på recept, vitaminer, vad det än må vara. Och då kan man lika gärna passa på att klicka hem det som man behöver till hästen också. Ja, men på riktigt, jag tror att de nätshopparna som jag beställer allra oftast från, det är olika typer av nätapotek. Ja, visst är det så. Och då är det perfekt att, ja men nu behöver jag någonting till hästen också. Kan man köpa det samtidigt? Ja, det är så himla smart tycker jag. Så då vet ni det, att det finns på diverse olika nätapotek också. Okej, jag är sjukt imponerad av schampot. Det var så lätt att skölja ur. Benen är ju hur rena som helst, trots att det inte ens är något silverschampo. Alltså, 10 out of 10 kommer att användas flitigt kan jag säga. Nu är det dags för Shine and Care Oil. Jag har redan tagit på det på 2 ben. Nu är det bara frambenet kvar. Jag gnussar in det lite i handen. Och sen så bara jag stryker det med hårs över pälsen. Och det gillar hon ju då inte, för jag vill inte att hon ska röra mina ben. Nej. Men så där. Då är väl hon i princip klar. Jag ska bara ta olja in hennes hovar också. All your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's 100 degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? Emma och Pabban rider iväg och jag ska ta och göra i ordning lite. Så nu ska jag mocka, blötlägga hennes mat och lite sådär. Lagt i ordning, blött maten. Och så ska vi bara in skydden också. Och så slänger vi in. Okej, då tar vi och kör igång min och Pebbans runda här i 1 meter. Här är det lång väg mot första hindret och hon kommer väldigt nära det, men hon hoppar väldigt snärtigt och fint. Så jag kände ändå att det, vi gjorde det bra. Här kommer en linje på 24,5 meter, det vill säga 6 språng ganska så tillbaks för oss eftersom hon är storgaloperad och framåt.
Och nu är det en lång väg till en svårighet i banan som är oxer in, räcke ut i en kombination med ett språng. Och jag är så himla nöjd över hur jag red här och hur hon hoppade. För förra gången som det var så på tävling så rev ju hon B-hindret för att jag red för snabbt in och hon blev för lång. Här tycker jag att vi kommer riktigt fint på den oxen. Och överlag tycker jag att vi får väldigt fint flyt här i grundomgången. Och eftersom det här är en A-A0 med totalfel så är det här sista hindret i grundomgången. Och här börjar då omhoppningen. Och då rider jag där lite smidigt emellan och svänger här mot första hindret i omhoppningen. Här emellan var det 22 meter och vi får trångt på 5 språng. Jag hade kunnat gå på 4 språng men då hade det kanske blivit ännu svårare att få till den här svängen. Så jag är ändå ganska nöjd med mitt beslut där. Hinner svänga innanför här. Hon är ju inte superlätt svängden men vi löser det även om det känns som att hon fortfarande blir lite smått förvirrad. Avslutar här mot sista hindret. Jag tyckte att vi gjorde så gott vi kunde i omhoppningen. Och det blir 4 fel 36 20. Ja men då var vi klara och det blev en 10:e placering. Så himla roligt av 12 placerade tror jag det var. Och jag tycker verkligen att jag gjorde mitt bästa utifrån de förutsättningarna som jag har haft i veckan. Hon kändes fin, hon blev pigg på banan. Så här, är det den bästa känslan jag har haft på banan? Nej det är det inte, men jag är ändå nöjd över hur jag red, över hur hon kändes. Och ja, men det som vi fick ut idag. Sen så behöver vi träna mer på omhoppning så vi kan bli ännu snabbare. Men det, nu är vi ändå så snabba att vi får placering. Är den första en meter? Ja, och det var så jävla bra. Ja. Tack. Alltså, verkligen. Här står Filippa, aka kommentator. Jajamensan, det är jag som är kommentator. Ja. Ni borde anställa mig som kommentator. Ja, det är det jag ska göra. Liksom. Nej, så väldigt roligt. Nu har vi avslutat tävlingsterminen hoppning på bästa sätt. Och jag är så nöjd med det. Nu har vi bara KM i dressyr kvar. Ska vi leverera på det också, tycker du, eller? Vi kan försöka i alla kan fall. Försöka. Du levererar ju alltid. Alltså, hon är en riktig kämpe, den här hästen. Ja. Ja, ston är kämpar, tycker jag. Ja. Både hon och Bella, de ger fan 100% hela tiden. Hej, grabbar! Nu kommer er drottning tillbaka. Nu är jag jättesugen på höna. Hur känns det att hon inte bryr sig någonting om er två? Va? Hej, är det din tur att tävla imorgon? Det ser jag fram emot när jag ska vara er hästskötare. Sötnos. Hur söt får man vara? Nu får du prata med Bebblan så kan hon ge dig lite tips om imorgon och hur man är en duktig tävlingshäst. Är det någon som vet det så är det hon. God morgon gänget. Morgon. Morgon. Emma är i fullt hår. Mm. Borstar svans. Jajamän. Och du är jättesmutsig Fokus. Det ser inte ut som att du ska tävla idag. Nej. Men det ska du. Och jag ska snart sätta igång och knoppa tänker jag. Bella är också inne. Får lite LED light på sitt ben. Och Emma sa det för vi tidigare i veckan. Så hade hon på sig det här och så skulle vi gå ut och gå med henne och Tage. Och då glömde jag att ta av det. För att, alltså nog för att det blir liksom bredare. Men det är ju typ samma färg som hon har på benet. Så det är lätt att glömma bort den där. Mm. Bella bara, jag glömmer inte. För jag hatar att ha den på mig. Ja, men ska jag sätta igång och knoppa Emma eller vad tycker du? Gör det så kan jag tvätta benen sen igen. Det låter bra. Take me to the stars and the moon.
nu är vi då på väg som ni ju såg i förra klippet. Och jag måste bara berätta en rolig grej för dig, va? Okej. Vi ska ju till Pontus Hugosson imorgon. Mm. Alltså kommer vi redan ha spelat in hos honom när ni ser det här. Mm. Så det kommer både komma... Ska jag avslöja det? Ja, det kan jag. En Älvstrands testar terränghoppning. Inomhusterräng, ja. Och för det är ju november. Mm. Och sen så ska vi också göra en Älvstrands hälsar på. Så det ska bli väldigt kul att åka till Pontus och se hur han har det och sådär. Mm. Men vet du vad jag drömde i natten, va? Nej. Att vi skulle göra en Älvstrands hälsar på. Men att vi åkte till David Beckham. Det märks vad du har sett på Netflix. Ja, och jag känner bara vilken hybris. Bara, det är två tjejer här som kommer från Sverige som vill träffa dig. Och jag hade också varit helt random med tanke på att han inte håller på med hästar. Exakt. Men det var så kul för vi bara, men vi ska till David Beckham. Vi har alltså sett dokumentären på Netflix om David Beckham. Ja, så det tyckte jag var lite kul. Ja, det var det. Har vi och kör igång programmet och jag får säga att halterna var väldigt svåra idag. Så på inridning och halt hälsning så har vi fått en sexa. Sneddar något in på medellinje och vägde något bakåt i halten. Men jag tycker också att han står i en, ja men inte så bra form som ni kanske ser. Men jag tappar verkligen kontakten där i halten. Så jag kände att jag gjorde ändå vad jag kunde. Det är ju inte alltid jättelätt när man känner att man inte har det där suget liksom alltid. Sen så här har vi ju förlängd steglängd och då har vi fått 7,5, fin takt och fin övergång. Tyckte att han kändes väldigt fin där, lite svävig och härlig. Och sen så ska vi göra volt här vid K, då har vi fått en 7 och ingen kommentar på den. Och jag tycker alltid att det är svårt att få till 10 meters volter för att det är så lätt att de blir lite för stora eller lite för små. Men jag tyckte att vi fick till storleken rätt bra där. På vända över ridbanan så har vi fått en 7. Var mer noggrann vid hörnpassering vid B. Och fin i formen. Alltså att jag ska forma honom lite mer. Det blir väl vid första vändningen, tror jag. Andra volten så har vi fått en 7. Forma insidan lite mer. Och han är lite svår att forma i vänstersidan just nu. Så att jag försökte inte krångla så mycket med det liksom. Sen så på övergången här och mellanskrift fram till F. Så har vi fått en 6. Önskar nosen längre fram. Och det var lite samma här eftersom att han doppar ju också liksom mulen mot halsen, eller inte halsen, mot bogen lite som ni ser. Och det är lite samma sak här, att jag inte fick den här riktigt goda kontakten till honom så att jag verkligen kunde lägga ut formen på ett bra sätt. Men det är vad det är. Det var inte vårt bästa betyg, men vi tog oss igenom. Och sen så stannade han upp lite där vid F också. För att han tyckte nog något var lite läskigt. Sen den här mellanskritten fram till A så har vi fått en 7 på. Och själva travfattningen vill säga. Sen så på fattningen här till galopp så har vi fått 7,5. Och sen så ska vi lägga volt här. Och då har vi fått 7,5. Fin balans på volten. Och galoppen är ju hans bästa egentligen. Så att det kändes bra. Helt enkelt. Han är härlig att galoppera på med fina häst. Och sen så ska vi då göra lite förlängd språnglängd här. Och i hörnan, jag vet inte vad han gör riktigt. Han fick en liten eld i baken och kände som att han skulle byta galopp där ett tag. Vilket han inte gjorde som tur var. Men vi fick i alla fall en 5. Lite obalans in på diagonalen. Det kan man säga. Den kom och överraskade mig. Övergången och arbetstraven här har vi fått en 7 på. Och sen så galoppfattningen har vi fått 7,5 på. Tyckte fattningarna funkade hur bra som helst denna dag, vilket gjorde mig glad. Sen så på volten här så har vi fått en 8 och kommentaren fin i formen. Och sen så ska vi då
göra en mellangalopp på diagonalen här. Och då så har vi fått 7,5. Nu är jag lite framme i programmet här, känner jag. Det känns som att lätt B1 går så långsamt ibland. Men jag tyckte han kändes fin här i alla fall. Och på övergången till arbetstrav har vi också fått 7,5. Sen så mellan traven. Jag har insett det att i lätt B1 så är ju ena travlängningen åt domaren till. Och då blir han lite motig. Så här har vi fått 6,5, önskar lite större steg. För att han blir lite så här, nej men man länger bort från domaren, Matte. Inte mot domaren, tror jag. Det är vad jag tror i alla fall. Sen så ska vi då vända över ridbanan återigen. Och då har vi fått 6,5. Fin i formen, blev skrämd vid B. Och ja, helt plötsligt så var bokstaven B skitläskig. Alltså, han är så söt. Jag bara, men lilla gubben. Så, nu rider vi vidare. Och på vändrätt upp så har vi fått en 7. Och på halt och hälsning så har vi fått 6,5. Jämn uppställning, doppar in nosen något. Och ja, det är ju det här med kontakten. Inte så lätt idag. Med 2 i klassen blev då Anna Elfström och Fokus på 69,1% tävlar för Vara Hästsportklubb. Ja hörni, alltså när jag kom ut från banan så tyckte jag sådär att det här var ju inte skitbra. Jag fick ingen jättebra känsla, jag tyckte att han var lite överallt och ingenstans. Jag tyckte inte att kontakten var så bra. Det kändes ganska bra på framridningen. Inte i början, men när vi hade ridit ett tag. Men sen så, jag vet inte riktigt. Alltså, jag kan inte riktigt förklara hur det känns. Men det såg ut som om han typ släppte kontakten och huvudet åkte upp, det åkte ner ja. Lite grann. Han var lite överallt och ingenstans. Precis, men så. Jag tycker ändå att jag gjorde mitt absolut bästa. Mm. Och han är lite brötig just nu. Så kan vi vara lugna och stilla. Men alltså helt sjukt att det räckte till en andra plats. Vi redde alltså ihop 69,1%. Och jag sa till honom att jag blir glad om jag får 65. Men det var ju väldigt kul såklart. Och på allmänna intrycket så har vi fått 7 på både gångarter, framåtbjudning, ryttaren och korrektheten. Och så har vi fått 6,5 på lösgjordhet, vilket jag verkligen förstår. Och domaren har skrivit väl genomfört program på pampig häst. That's det it. Men alltså, samtidigt så är jag ju väldigt tacksam. För jag menar, tänk hur de dåliga tävlingarna vi hade förr, det var ju riktigt dåligt. Nu kan vi ändå genomföra programmet utan några direkt större missar. Och, nej men, alltså, det går framåt hela tiden. En dålig lätt B1 för er, förut var ju typ så här 55%. Mm, nu är det tydligen 69% och en 2 andra placering. Ja, för dagen i alla fall. Och det är så skönt, för jag sa det till dig. Jag är ju ändå ganska van vid att vara ganska hårt bedömd hela tiden. Så det är ändå skönt när det blir mer än vad man tror. Mm. Och, nej men, alltså väldigt kul att få en placering, även om jag känner att idag kanske inte vi riktigt förtjänade det. Men domaren är ju den som dömer. Ibland så tycker man att man förtjänade mer poäng. Och ibland lite mindre kanske. Bra. Väntar du på din mat? Ja, den kommer snart. Vi håller på för fullt. Mm. Nu ska du få lite käk. Varsågod. Yummy. Mums, mums. De här två står och väntar på oss. Vill säkert ha äpplen, skulle jag tro. Fokus har blivit urlastad. Emma står och knoppar av honom. Och jag ska packa in i vanlig ordning. Nu är det lite av ett kaos här. Men inte så farligt ändå som det kan vara. Vilken rolig helg vi har haft. Ja, alltså det har ju varit väldigt bra resultatmässigt för systrarna Elfstrand. Och även om du inte var lika nöjd med din ridkänsla, så är det kul att ni ändå har en sån hög lägsta nivå i lätt B, får man ju säga. Ja, det är superkul. Och nu så ligger vinterträning framför oss. Och jag tänker att vi går ut i lätt A nästa år. Ja. Ska bli kul. Ja, men det ska bli väldigt roligt. Och det ser jag fram emot. Yes. Och jag ser fram emot att vinterträna också. Känns skönt att den här hoppterminen är avslutad. Så kan vi lägga lite mer krut på dressyr och sådär, som jag tycker att vi behöver träna på. Yes, och glöm nu inte Fair Horse Cares Black Week, som är under de här datumen som vi har skrivit här. Och med koden BLACKWEEK23 så får ni ju 3 produkter, men betala för 2. Om du hade fått välja 3 produkter då, Anna, vilka hade du valt? Ja, men schampot tycker jag är fantastiskt bra. Mm. Sen hade jag valt zinksalvan. Mm. Och jag tror den här sprayen till svansen också. Ja. Liv in balsamet eller sådär. Mm, ja, precis. Du då? Om jag hade valt, jag har ju blivit kär i schampot nu efter den här helgen. Så hade jag valt schampot,
Survival Balm och Zinc Balm. Ja. De är otroliga. Sen så är deras andra produkter också det. Men om jag bara får välja tre som jag tycker att ni verkligen måste prova, så är det just de tre. Mm, så missa inte att spana in. Vi har såklart länkat till Fair Horse Care i beskrivningen. Och de finns ju, som vi nämnde tidigare i videon, även på nätapotek, vilket är perfekt för då kan man klicka hem det samtidigt som man behöver något till sig själv. Ja, superbra. Och stort tack för att ni har tittat på den här videon. Glöm inte bort att trycka på prenumerera och gärna ringklockan, så får ni aviseringar när vi lägger upp nya videos. Och all information om oss och det ni kan tänkas behövas finns i beskrivningen. Ha det världsbäst, hörs ni, så hörs vi snart och ses. Hej då!